Igen, är det också, du känner han här som det är Ian? Kajra, hej igen! Hatt är förbannat ställt till det här. Snöver steinen här på en! Steinen här på en! Jag hänger backa sig, ja, så var... Ja! Hej igen! Hej! Det var hårt! Han var hårt! Jag ser inte lättare här! Vad? Hörde du vad? Jag visste inte att jag gick till en annan källare, men till svart. Hej, Martin! Kanske det är som jag vill. Ja, den var 3 dagar.